Det här hände i förra avsnittet. Jag önskar att jag blir stor igen. Så sitter det till. Vad händer i detta avsnitt? Svante står inne i hallen. Han känner nog sig lite snurrig i huvudet. Men annars är det precis som vanligt. Svante tittar ner på sina fötter. De röda stickade sockorna är borta. På fötterna har han sina vanliga vita strumpor. Står du här, Svante? Pappa kommer ut från köket. Och lilla Mjau har du med dig också. Vad bra! Kom, vi ska börja baka pepparkakor. Och jag pratar idag med Almas mamma. Och Alma kommer hit imorgon och leka. Och då kan vi ju också bjuda pepparkakor åt henne. Pappa går tillbaka till köket. Svante tittar på lilla Mjau. Hon blinkar med ena ögat. Mjau, säger hon. Svante, han blir förvånad. Jag förstår inte vad du säger längre, viskar han. Mjau, säger lilla Mjau igen. Svante funderar. Det var ju borta så länge. Lilla Mjau och han. Men pappa verkar inte ha märkt något. Vad konstigt. Här hemma verkar tiden ha stått still. Pysslingstid kanske inte är som vanlig tid. Det kanske går mycket snabbare. Svante går in på sitt rum. Där på golvet ligger teckningen han ritat till pappa förut. Och ser han något annat också. Guldasken. Den ligger också på golvet. Och locket ligger där bredvid. Svante lyfter upp den. Undrar om grantomten saknar sin ask. Då får han nog hämta den själv. För Svante kan ju inte lämna tillbaka den längre. Inte när han är så stor som en människa. Han skulle säkert inte ens se grantomtens stubbe längre. Svante sätter locket på asken och ställer den på fönsterbrädan. Imorgon kommer Alma på besök. Det ska bli så roligt. Han ska berätta om allt han varit med om för henne. Månne hon kommer att tro honom. Mjau, säger lilla Mjau och hoppar upp på bordet. Svante han drar med handen i hennes mjuka päls. Sen borrar han i näsan bakom hennes öra och viskar. Du tror mig i alla fall. Lilla Mjau spinner. Svante! Det är pappa som ropar. Svante springer ut i hallen. Nej men, ytterdörren är öppen och pappa står på trappan. Kom Svante, kom och titta, säger pappa och ser förvånad ut. Svante springer fram och tittar ut genom dörren. Nej men, det har börjat snöa. Äntligen! Sen ser han vad pappa pekar på. Lutad mot husväggen står den finaste gran som Svante någonsin sett. I toppen sitter en stor kärna av guld. Och grenarna är alldeles fulla av glitter
och julgranskulor. Vilken fin gran, säger pappa. Undrar vem som har lämnat den här. Det är nog någon som är väldigt snäll. Svante ler, men säger inget. Istället hjälper han pappa att bära in den fina granen. Och då ställer den i vardagsrummet. Kom nu, Svante, så börjar vi baka pepparkakor, säger pappa. Svante ska precis följa efter pappa in i köket. Så ser han plötsligt en liten lapp hänga på en av grenarna. Ha! Svante, han böjer sig fram och läser långsamt. God jul står där. Önskar grantomten. Tänk, Svante trodde att allt det här bara varit en dröm. Men nu vet både du och jag att det inte var en dröm. Tänk vad mycket Svante och lilla Mjau varit med om. De hade ett jätteroligt äventyr. Jag vill önska dig